Typiskt spanskt kök, ni vet. Den här bågen som vi alla älskar. Det blir lite mörkt. Här gömmer de sig, tjejerna. Vardagsrummet. AC. Balkongen. Bra förrådsutrymme här. Det är trappan upp till takterrassen. Bra sittplats. Här är bilgatan. Så är det kanske. Där ser vi ner till havet. Här finns det ganska ny markis också.